Jag ska ta och klippa mitt hår. I förrgår så började jag tvätta det håret. Somnade med ostylat hår. Så det är väldigt kaosartat just nu. Och det är väldigt svårt att klippa det när det är inte rakt. Därför har jag tänkt att jag ska gå igenom håret med en plattång innan. Lite värmeskydd innan. Den här använde jag alltid för när jag var en tonåring. Känns så sjukt att säga. Känns fortfarande som jag är det. Jag brukar spruta den så här i handen. För jag tycker det är lättare att lägga ut den i håret då. Jag har faktiskt redan klippt mitt hår en gång för några dagar sedan. Jag klippte av så här, ja men typ en sån här bit på mina toppar. Men jag vill klippa lite till. Eller ganska mycket till. Jag pratade ju med er om att jag var lite nervös inför vår förbesiktning som vi skulle ha. Men vi hade den i måndags och det gick faktiskt jättebra. Personen som var här och skötte det var jättetrevlig och så här gick igenom alla grejer och vi fick ställa lite frågor och sånt här. Bland annat så var vi väldigt osäkra på hur vi skulle göra på balkongen. Hur vi liksom skulle få den inglasade delen ren på utsidan. Hur fan vi skulle göra när vi putsar fönsterna. För att det går liksom inte att komma åt. Vi skulle bara försöka rengöra så mycket som möjligt på utsidan. Där vi kunde komma åt. Och sen där man inte kan komma åt inifrån får det vara. Så det var skönt att höra för man kan liksom inte... Man kan inte vända på fönsterna på något sätt, man kan inte plocka ner dem på något sätt utan de sitter där de sitter och det går inte att komma åt på utsidan och om man inte är liksom utifrån. Och det blir väldigt svårt eftersom vi bor på femte våningen. Jag hoppas verkligen och håller tummarna att det är samma person som kommer att vara med på slutbesiktningen. För då känns det lite tryggare. Eftersom, jag är lite nervös inför det också. Jag vet inte helt hur jag ska göra när jag klipper håret. Jag vet att jag vill göra det lite kortare. Så liksom den här själva V-formen som jag har på håret nu kommer försvinna. Jag vill fortfarande att håret liksom är uppklippt, så jag tror att jag kommer... Jag vet inte hur jag ska göra det. Om jag ska sätta upp det som jag vill ska klippas i lager först och sen klippa av längderna. Jag vet inte riktigt. Jag kanske ska sätta upp håret först, för då kanske det är lite lättare att klippa av håret. Då är det inte lika tjockt. Jag flyttar lite längre bak så ni mer kan se. Här är håret nu. Det är lite ojämnt för att jag klippte det väldigt så snabbt och spontant i badrummet för några dagar sedan. Men jag tänker att jag klipper det kanske hit här. Jag ska sätta upp det först. Jag tror det blir lättast faktiskt. Typ härifrån och rakt bak. Typ den här delen. Alltså jag vill inte ta för mycket heller. Ser håret väldigt tunt ut. Kanske lite högre upp. Typ så. Och det här ska jag sätta upp i en tajt tofs. Men först så ska jag bara sätta upp det här långa håret. Bara så att det inte blandas ihop med det andra. Så det här ska upp i en tight tofs. Så jag använder gummiband för det här. Och tofsen ska vara så här mitt på i pannan. Så där. Och det här gör liksom att det blir lättare att få den här uppklippta effekten.
Vi ska bara göra en rak bena här bak. Det är lite svårt att se med håret här framför, men skitsamma. Okej. Jag försöker alltid klippa lite kortare än vad jag tänkt mig. Ifall jag behöver liksom gå tillbaks och göra om det. Sådär. Här har vi en liten bit. Och håret blir liksom inte så här helt rakt avklippt när man gör så här. Eftersom jag drar fram håret lite och liknande. Allting handlar ju liksom om vinklar. Jag ser ingenting! Om jag klipper här typ. Det blev väl typ ungefär lika långt. Det blev typ perfekt. Jag tar det här håret här bak. Sådär bara. Och så ska jag bara så här klippa in i det så här så att det inte är helt rakt avklippt. För att det kan se lite hackigt ut. Så jag bara så här tar av topparna lite. Och så samma sak med det här främre håret. Det här är så här supertips om man klipper håret själv. För att ibland så är det liksom svårt att få det helt perfekt. För att det är svårt att klippa håret själv liksom. Det är svårt att komma åt. Så när man gör såna här små grejer så är det liksom så här svårare att se om man typ har råkat göra något fel eller liknande. Så går vi vidare till den här hästsvansgrejen. Så jag ska bara så här dra den rakt ut så här. Jag ska klippa av typ den här biten. Jag tror att det blir bra. Jag gör samma sak här, att jag liksom så här. Jag klipper av en bit så där. Sen så tar jag håret så här. Liksom klipper in i det. Men jag klipper mer in i det än vad jag gjorde där nere. För här vill vi verkligen att det ska vara så här smälta in väldigt fint. Annars så ser det liksom bara ut som att man typ har gått in och klippt raka. Alltså bara tagit en hårbit så här och bara klippt av typ här uppe. Man vill verkligen att det här ska smälta in bra. Okej, jag ska ta ner den här. Jag tror jag ska göra en till hästsvans, men jag ska bara se hur det här blev. För att de längsta lagorna här med detta blir ju lite så här lite högre upp än där jag klippte det längsta håret. Men jag tänker att det som liksom är här uppe vill jag nog ska vara lite högre upp. Så om jag typ tar typ det översta håret här. Så jag tar inte med allt det som var i hästsvansen innan. Utan jag tar lite mindre. Så ska jag bara sätta undan det här håret så att det liksom inte kommer med. Alltså håret känns redan så mycket bättre av det jag har liksom klippt bort nu. Det här känns som ett bra beslut. Så ska jag göra den här hästsvansen igen och klippa det här ännu lite kortare. Så att jag får ännu fler lager. Och så ska jag tagga på sen när jag har tvättat håret och ska styla det lockigt. För att det har inte varit så snyggt på det senaste eftersom jag har haft så mycket slitet hår. Och då vill inte riktigt mitt hår locka sig där. Och så blir det, jag klipper av typ en sån här bit. Och så blir det liksom, ja. Det ser bara helt trött och slitet ut. Och jag gör samma här, klipper in i håret så att det smälter in fint. Okej, vi testar att ta ner det här då.
Tänk på att inte klippa det här alldeles för kort bara, för ja, det kan se lite roligt ut om det blir alldeles för kort. Så nu är det liksom kortaste lagorna är här. Så det tycker jag ändå ser ganska bra ut. Jag tror att jag ska klippa till luggen lite bara. Alltså så här, jag tycker lugg är skitsnyggt, men alltså det är så jävla jobbigt att ha lugg. Jag klarar inte av det. Ja, jag låter den vara så mycket som möjligt. Och så bara jag så här klipper det lite kortare här framme. Bara så här jackar in det typ här. Jag vill gärna kunna ta mitt hår bakom öronen liksom på ett enkelt sätt och enkelt kunna sätta upp håret i typ hästsvans och så. Och det är det är inte det lättaste när man har lugg. Då är jag färdig. Det ser lite konstigt ut när håret är så här helt platt och rakt. Jag har ju i princip aldrig håret så här. Att jag bara så här plattar det rakt av med en plattång. Det är väldigt sällan. Men jag tycker även fast det liksom är helt rakt, så tycker jag ändå att det smälter ändå in ganska fint i håret. Jag känner mig nöjd. Håret känns jättemjukt och härligt. Jag har faktiskt packat ner lite grejer som vi såg senast. Den här lådan är lite så hobbygrejer. Så jag har lagt ner lite garn på hela den här sidan. Och sen lite saker från mitt skrivbord. Jag har packat 2 lådor med glas. Den är full där nere, men den här är inte full än. Jag väntar fortfarande på att vi ska få lite tidningar. Jag har till och med tagit bort vår sån här lapp där det står nej tack till reklam, för att jag vill få lite reklamblad och sånt här som jag kan använda. Så fort vi har fått någon form av tidning i posten så har jag direkt tagit den och liksom slått in lite glas och packat ner. Men det har inte hunnit bli så mycket för alltså vi får typ aldrig någon post. Men jag vill gärna liksom slå in det så att det inte går sönder. Ja, det är väl typ det jag har packat ner egentligen. Har inte blivit så jättemycket mer. Jag tänkte att jag ska byta om till mina leggings. De här som jag har haft när jag har hållit på att slipa bordet och använda den här färgborttagningsgrejen. För jag tänkte nämligen att jag ska gå ut och slipa lite på bordet igen. Alltså jag har gett upp på att försöka få bort den färgen som redan är där. Det är alltså, ja, den sitter så sjukt hårt. Och jag kommer att behöva stå och slipa med slipmaskinen i flera timmar. Och det är faktiskt ingenting jag vill göra. Så jag ger upp på det. Jag kommer slipa bordet så att allt det liksom lösa försvinner. Och sen så tänker jag att jag kommer måla om bordet. Jag vet inte vilken nyans än. Det blir efter vi har flyttat. Men jag ska bara så här slipa det så att det är slipat och färdigt. Och sen plocka undan lite på balkongen så att vi kan ha öppet där igen till katterna. Och sen, och just det, innan det jag ska också slipa på soffbordet. Så det blir inget betsande av bordet, för ja, det, alltså det går inte. Det går inte. Eller det går, men jag har inte tålamodet till det. Jag kommer ha bordet och benen ståendes här. Så allt är färdigslipat. Det var väldigt lätt att få bort färgen här på sidorna.
Men inte på resten. Och så kommer jag låta den vara så här, alltså nermonterad. Det är lättare att flytta på den i flytten sen. Om den är så där. Så den får stå där under tiden. Det är inte liksom riktigt dags än. Det är fortfarande ganska lång tid kvar. Tills flytten blir av. Jag har varit duktig och bokat lastbil. Jag vet inte om jag har berättat det. För jag tänkte det är många som flyttar på våren. Så det är säkert fler som går i samma tankar med att hyra. Så det är gjort. Och det var inte så himla dyrt. Det kostar typ, jag tog en extra försäkring också. Bara för det kostar inte så mycket. 130 kronor och det kändes som det var en bra idé. Men jag tror det blir typ 1799 eller någonting sånt. Och så var det 10 fria mil. Och det räcker ju liksom gott och väl för oss. Och att hämta på morgonen och lämna på kvällen. Så det är jättemånga timmar. Så då kanske vi till och med har tid att använda den lastbilen till att köra saker till tippen också. Hade vi tänkt. Mycket bra. Jag kom på att jag hade ju faktiskt en annan plan för soffbordet. Så att jag behöver inte slipa det. För jag tänkte att jag ska köpa en träskiva, furuskiva och sätta på det ena bordet. Betsa den skivan och måla med klarlack eller betsa med betslack. Så att vi får ett lite större soffbord, för jag är så otroligt trött på det vi har nu. Det är så jävla opraktiskt. Det är jättelite, man får liksom inte plats med någonting där. Så jag vill ha ett lite större soffbord. Jag vill väldigt gärna ha ett soffbord som har en träskiva. Jag tycker det är så fint. Så det är min tanke istället. Och då tänker jag också att jag behåller de svarta benen. För det tänker jag att det kan se fint ut. Och sen så blir också soffbordet lite högre. Så alla soffbord är ju oftast väldigt låga. Och jag tycker om att sitta och äta i soffan vid soffbordet. Och då är det ju lite nice om bordet är lite högre. Det stod att det skulle vara 11 grader idag. Om det hade varit det så hade jag fått byta till en nyans på garnet som jag aldrig har använt innan. Den röda färgen. Men det var bara 10 vid klockan 1. Så jag fortsätter på samma nyans. Jag ska börja på maten nu. Så jag till exempel ska jag göra kyckling. Sen ska jag marinera den lite. Så ska jag hälla på lite sesamolja. Lite soja, japansk soja. Paprikakrydda. Lökpulver. Ta lite dragon. Tror det blir bra. Och svartpeppar. Ska jag bara massera in det så att alla liksom blir täckta. Och jag gör så att det är till 3 dagar. Så att vi kan äta det här till middag på idag, lördag och söndag. Förra veckan så köpte jag bara så här färdig potatiskartäng. Så det ska jag fixa. Vi får se om den här är god. Icas egna tycker jag är god. Och det här är Lidl's. Har aldrig testat den innan. Den är väldigt vattnig. Nu ska jag provsmaka potatisgratängen till er. Om den är god eller inte. Den var inte alls lika så här krämig som nej, den var inte god. Icas är. Icas är mycket bättre. Ja, denna var ingen höjdare. Nej, den köper jag inte igen.
För Icas är såhär jätte jätte krämig. Den här var ju precis som den låg i mjölk typ. Och alltså såhär Icas, alltså den är så jävla god. Jag äter ju hellre den än en hemmagjord potatiskartäng. För den är verkligen svänggod. Men denna smakar typ fisk. Imorgon så ska jag fixa Sebbes hår. Så vi behöver köpa en trimmer. Och jag vet att förra veckan eller förra veckan så hade de det på Lidl. Så vi ska åka dit och se om det finns. Så förhoppningsvis så kan vi köpa den där. Och så ska vi köpa lite annat. Och vi ska panta. Den fanns inte mer. Som tur så ligger Ica Maxi precis här bredvid. Så vi ska in där. Där kommer ju finnas. Ja. De har typ alla möjliga apparater där. Massa olika. Vad är det? Där är den, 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 den, den. Det är 28 längre på. Ja, det kanske är bäst. Vad är sen? Den är till ett head. 2,8 mm, eller 28 mm, så 3 cm typ. Det längsta. Var det typ så? Ja, typ. Okej, tar du den då? Jag gör inte det då. Ja, visa vilken du valde. Filip, här klipper 5000 series. Det kan vara igång i 75 minuter. Jag ska se hur den här ser ut och fungerar. Åh, ännu en kartong. Vill du spara den här? Nej, den ser jag inte. Är du säker? Ja. Nej, det kan vara bra att ha vi svarar. Det kan säkert finna någonting i den. Du kan bli barberare. Brum, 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 brum. Okej. Okay. Vad är... Det här är ingen latsad. Där. Ja, där. Jag behöver titta på en YouTube-tutorial. Jag trodde du skulle göra det hela veckan. Nej, jag har inte orkat. Jag tänker det är bättre om jag gör det nu. Det här kan gå annat skedigt med. Ja. Ja. Jag tänker bättre att kolla ju närmare det är för då... Kommer ihåg, tänker jag. Ja, men börja gärna med att ta sönder bladen. Det stod att man skulle... När det stod push. Och jag drog. Det var ju tur. Det var ju tur att det inte kostade något. Ja, men det går ju att ta bort den i kroppen. Man skulle kunna rengöra den, Tova. För det blir bara sidan, vi kan använda den på ju. Nej. Nej, Tova, det där skojar man inte ens om. Vadå, tror du jag hade varit så ful? Tror. Vadå tror? Tova, du hade... Så här. Du är redan väldigt lik din pappa. Han har inget hår på huvudet. Men då hade jag sett ut som Rogge. Tror du att du inte hade det? Så lika är vi inte. Ni är ganska lika. Nej. Sluta! Hade du gjort det med mig om jag inte hade något hår? Nej, varför skulle jag bli gifta, Tova? Okej. Då har du fått ta på dig peruk. Nej! Jo! Nej! Så om jag får cancer måste jag ha peruk. Nej, om du får cancer är en annan sak. Då får du gå utan hår på huvudet. Okay, men om du rakar det med vilje, då får du gå med peruk. Okej, så då tvångstar du på mig en peruk? Jajamän. Vroom! Det är 3 cm. Jag klippte mig en gång. Va? Jag klippte mig 3 cm en gång. Har du hela huvudet? Ja. Hur fan ser du ut då? Inte bra. Nej, jag kan det tänka. Det gjorde jag inte om. Nej. Jag gick inte bara, men vi kör 3 cm. Så det känns inte som du passar i så jättekort. Nej, jag ska ha långt hår. Ja, vad jobbigt det blir när du tappar allt ditt hår. Typ så här om 2 år, när du... Börja ramla om. För det kommer ju hända. Ska du göra sån hårtransplant? Nej, ändå? Jag ska inte åka till Turkiet. Du kan få lite av mitt rövhår. Och schist, sätta dit. Schist. För jag, alltså Tova, jag är mer orolig för dig. För att det börjar dra sig upp på det här. Det var mitt öga. Du, jag har en bra hårlinje. Bättre än dig. Nej. Jo. Ja, men du är kvinna, det är klart du är bättre än mig. Jag har inte en dålig hårlinje. Men jag skojar med dig. Du får hålla på sådär. Det blir ju jättejobbigt. Ja. Det hade varit, alltså hade jag blivit om, jag tror jag hade tagit livet om mig. Alltså, nej, det kan du inte göra. Ja, men alltså Tova, jag vet redan att min skalle är skitful. Jag kan inte
Jag kan inte raka av håret. Det har sett för jävligt ut. Nej, det är säkert för fint. Man har lite skägg och så rakad huvud. Nej. Det är bara jobbigt för du måste raka dig typ varje dag. Ja. Och så har du bränt dig jätte. Ja, det gör jag igen. Men det har nog varit bra för mina eksem. Ja, sant. Men det här ska bli spännande att testa och se hur det här går imorgon. Det kan gå rent åt helvete. Det kan gå åt helvete, det kan bli skitbra. Ja, ingen vet. Det återstår att se. Vi har fått reklam, så jag ska passa på att packa ner lite av glasen nu. Men vad är det två ur? Så i norra andra änden hemma så det blir kört i det. De var snälla. Ja, precis. Göran, har du glasar då? I naturvårdsfysik, miljöarbete. Ja, de lägger fan. Då 55. Åtta games rakt. Du har tagit min tröja. Kan du... Sen bara, kan du släppa? Ja, yeah, let's go. Tack. Jag kände att jag hade ägt dem. Aj. Jag måste tipsa er om en sak. Gud vad skit jag med sån här linsbehållare va. Jag och Sebbe har skaffat YouTube Premium. Alltså Sebbe har sagt det länge, han bara, ska vi inte ha det, det hade varit riktigt nice. Och han bara, jag är så himla trött på annonserna som visas på YouTube och bla bla bla. Och jag liksom att säga, jag bara, men alltså det är så himla onödigt. Varför ska vi betala för någonting som är gratis liksom? Vi har inte så här betalt för någon prenumerationstjänst på hur länge som helst. När vi använder liksom så här typ Viaplay och typ Disney Plus och allt annat vi har, så är det inte vi som betalar för det, utan vi använder andras konto. Jag har Netflix, men jag använder inte den Netflixen för att mina föräldrar använder den. Så egentligen så betalar jag den åt dem. Och jag har inte Spotify längre, för att då hade jag ett konto som jag och min fader har gjort från början. Som vi har haft i så här 100 år. Men han slutade betala för Spotify för typ ett halvår sedan eller någonting, för att han ville bara använda Apple Music. Och jag kände inte att jag ville betala för Spotify. Det kändes inte så nödvändigt. Så jag har liksom inte haft någon så här ställe att lyssna på musik på. Och sen så började jag tänka lite på det här med YouTube Premium. För alltså så här, jag började tänka så här, vad använder jag mest om dagarna? Och det är YouTube. Alltså jag har igång YouTube konstant. Jag kollar på YouTube konstant. Det är liksom där jag kollar på podcast. Det är där jag brukar så sätta igång typ bakgrundsmusik om jag behöver koncentrera mig. Jag kollar på vloggar, jag kollar på dokumentärer. Alltså, jag använder YouTube konstant. Så jag sa det till Sebbe, jag bara, alltså det där med YouTube Premium låter jävligt nice. Och de har så här familjeabonnemang. Så jag tror det kostar typ 179 kronor i månaden för typ 5 konton. Så Sebbe skaffade det, la till mig och sen så la han till folk i sin familj liksom. Och alltså det är så värt det. Det är så skönt att så här bara kunna starta någonting och inte behöva ha reklampauser. Alltså jag har inte stört mig så jättemycket på det innan, men de senaste månaderna, alltså YouTubes reklamer är så långa och de tar typ aldrig slut. Det är helt sjukt.
Det har inte varit så innan. YouTube Music, det finns en egen app. Jag visste faktiskt inte det innan, men det finns en YouTube Music app som ser typ exakt likadan ut som Spotify, som är skit nice. Det använder jag nu om jag ska lyssna på musik typ på gymmet och sånt här. Och det ingår i YouTube Premium. Man kan så här ha minispelare så att man kan typ så här sitta och scrolla på Instagram eller typ titta på annat på mobilen och ändå ha en sån här liten spelare så att man kan se. Man kan stänga mobilen och videon fortsätter ändå att spela. Massa sådana här småsaker som bara är jätte nice. Så alltså jag är så nöjd med YouTube Premium. Och det är 100% värt att betala för. Alltså man får så mycket för ett lågt pris ändå. Både kunde kolla på grejer och liksom säga jag kollar hellre på YouTube än att se på en serie eller se en film. Plus att man kan liksom lyssna på musik. Det är liksom två i ett. Jag är så imponerad och så nöjd med YouTube Premium faktiskt. Så om ni inte har det redan och ni är som mig som kanske inte är så här jätte inne i att typ se på serier eller film och mer kollar på typ YouTube, så alltså 100% värt det. Jag var lite så här anti det från början, men alltså nu när vi har haft i några dagar så alltså det är så värt det. Jag är jättenöjd. Men det får faktiskt vara allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!